Fysiskt. Nu kommer jag och tar dig! Oj, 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 oj! Det var roligt det! Ja! Nämen, titta hur det ser ut här! Nu måste vi städa! Okej! Kan vi göra något roligt när vi städar? Ja, vi kan sjunga! La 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 la. Farfar, varför är det så viktigt att städa undan efter sig? Ja du, städa, det måste man. Annars blir det ingen ordning. Snart hittar man ingenting. Och så blir det dammigt och börjar växa saker här inne. Ja. Ja, jag antar väl det. En bra vana att ha är att om man tar fram en grej så ska man ta bort den. Så slipper man städa så mycket. Är du trött, babybjörn? Ja, nu har vi verkligen varit duktiga. Vi kanske ska gå ut och leka lite. Ja, det kan vi göra. Men babybjörn då? Babybjörn sover ändå alltid så länge på morgonen. Men han kan ju bli så galen ibland. Så det är viktigt att hålla koll på honom. Titta så fint han sover. Nej, det är ju stökigt här också. Vem är det som stökar ner hela tiden? Är det du? Jag har inte stökat ner. Ja, ja. Jag orkar inte städa mer i alla fall. Nu leker vi. Nu kommer jag och tar dig. Vad var det? Va? Hörde du någonting? Nej, det var säkert bara en pruttmocka-Peter. En pruttmocka-Peter? Va? Vad är det? Nej, nu måste vi städa. Okej. Vad var det? Va? Hörde du någonting? Nej. Vad skönt det ska bli att gå in i ett städat hem. Vad är det som har hänt? Det är ju grejer överallt. Har det varit tjuvar här? Jag vet inte. Vi måste se till att babybjörn är kvar. Ja, verkligen. Va? Babybjörn är borta.
Vi måste hitta honom fort! Oj, gick det bra, farfar? Ja, det gick bra. Men nu blir det ju stökigt här också. Baby Björn! Baby Björn! Jag kan inte hitta Baby Björn. Kan du se Baby Björn? Där är han, bakom soffan. Nämen, där är du ju, Baby Björn. Hejsan! Klicka på några av våra andra filmer om du vill se flera roliga filmer från Busigt lärande. Och du, ha en superbra dag!